Står här med Tobbe Malm vid Bibblan i ett cykelställ. Och börjar med att säga grattis. Tack så mycket. Och det bloggen gratulerar till är ju att Tobbe Malm har fått ett A-lagskontrakt med Sveriges bästa klubb. Nyligen SM-vinnare MFF. Hur känns det? Jo, det känns väl bra. Något man har kämpat för hela livet. Ja. Sen har man börjat spela fotboll i alla fall. En 18 år gammal är du redan uppe i A-laget till Sveriges bästa klubb. Det måste kännas stort. Ja, det är inte många som får denna chansen. Och sen lite hedrande då att vara en av dem som lyckas ta, gå hela vägen. Ja, exakt. Hur gick detta till att du fick det kontraktet? När vi började med att först mitt kontrakt gick ut så hade, inte, så hade ingen klubb av sig. Och sen hade vi spelat en träningsmatch eller J-lagsmatch i Helsingborg. Så vissa ledare i Helsingborg sett mig och tyckte jag var duktig. Så hade jag min agent fått reda på detta. Sen när kontraktet väl gick ut med Malmö så hörde han av sig till Helsingborg och de sa att de var intresserade. Sen berättade han kan lite detta på Malmö. Så fick de satt lite fart i röven på dem. Så gav de Malmö med ett A-kontrakt. Sen samma kväll så ringde Helsingborg och sa att de var intresserade av mig för att man kunde komma och åka över och träffa dem. Okay. Så var det att erbjudet för Malmö var lite mer lockande. För att jag valde att ta det och kan säga tacka nej till HF. Fast du inte har spelat en A-lagsmatch i år så blev det ju lite snack, hörde man direkt, när det var en MFF-spelare skulle gå till HF. Hade det gått att gå till HF som MFF? Går det alltid. Lite känsligt. Det skulle känt konstigt i alla fall att ta på sig den röda trean. Men det måste vara hedrande att det stod i pressen att HF vill ha det som ersättare för Erik Edman. En riktigt stor svensk vänsterback. Ja, han är en av de bästa vänsterbacken genom tiden i Sverige här. Så det är klart att det var lockande, men sen anser jag att Malmö är ett vinnande lag på väg uppåt. HF tror jag kommer åka ner och titta väl den. Ritar även min agent till mig om. Okej, då var det ett enkelt val till slut. Ja. Vad hoppas du nu? Den 6 januari drar du igång försången. Då ska du som sagt köra försångsträning enbart med Sveriges bästa lag. Hur kommer den känslan vara, tror du? I början kan det kännas lite overkligt, men med tiden när man sig hittar rätt i laget. Du har tränat en del med A-laget i år. Hur har de tagit hand om det? De yngre spelarna har väl tagit hand om det, för man känner dem sedan innan. Men annars är det mycket att du ska ta bollen och liksom så kan du trycka ner lite. Ja, men så ska det faktiskt vara. Ja. Vad hoppas du nu med nästa år då? Det är väl att göra A-lagsbrut och även göra ett inhopp i Allsvenskan även, eller starta till och med. Och ett nytt SM-guld? Ja, det är klart. Både med A-laget, U21 och J-laget. Ja, det är rätt. Följer du SSIF någonting? Ja, faktiskt. Lite bloggen sen kollade jag på när ni mötte Limhamn. Ja, det var inte så jävla bra i sig. Ja, men det är kul att följa oss och bloggen och hela Zambia är väldigt stolta och stort lycka till. Tack så mycket.